Hej, jag heter Elsa Dunkels. Jag är internetforskare vid Umeå universitet och har varit det i snart 20 år. I slutet av 90-talet, nej över 20 år, usch vad tiden går. I slutet av 90-talet så började jag titta på ungas nätanvändning och jag gör det ur ett pedagogiskt perspektiv. Där jag närmar mig de här frågorna om barns uppväxtvillkor på nätet ur en... Ja, ur elevens synvinkel kan man säga att tanken är att vi ska ha en mer helhetssyn på barn. Man kan ju studera barns internetanvändning eller internetanvändning generellt från väldigt många olika vinklar. Man kan titta på det ur medicinsk synvinkel, man kan titta på det ur ergonomisk synvinkel eller sociologisk och så vidare. Det finns många olika ingångar. Men min ingång är då pedagogiskt arbete som är den lite som den som ska syssla med den pedagogiska praktiken och sånt som har med det att göra. Mm. Och nu har jag fått en massa frågor så jag tänkte börja köra igenom dem. Men ni får ha möjlighet att skriva också i chatten. Då får vi bara hoppas att jag hinner hänga med här nu. För att, jag fick ju ändra lite grann i planerna här så att jag inte hundra på att jag kommer att kunna hinna anteckna. Mm. Fråga nummer ett lyder så här. Jag läste igår om ett populärt spel online där en pedofil lyckats hitta 84 offer mellan 7 och 12 år som han sedermera förgrep sig på olika sätt. Hur ska vi hantera sådana risker? Kan barnen gardera sig mot fula gubbar, inom citattecken, i spelchattar och andra communities där det går att ljuga om sin identitet? Finns det tecken att ha koll på som jag kan tipsa mina barn om och hålla ett öga på? Eller är det vissa spel, appar, beteenden som barnen ska undvika helt för att inte hamna i klorna på dessa obehagliga personer? Jättebra och viktig fråga som vi verkligen inte kan prata för mycket om. Mm. Det blir ju en hel del saker som rör den här frågan. Man kan inte gardera sig mot såna här saker. Det gör det ju såklart inte. Men man kan minimera riskerna. Det kan man verkligen göra och det finns bra sätt att göra det. Det finns inget sådär tekniskt praktiskt sätt att hindra de här förövarna att komma åt barn. Det har man försökt att hitta på olika sätt. Att man tänker sig att det skulle vara som i den analoga världen att vi kanske kan bestämma att här får det bara vara barn och inga vuxna. Men det, så fungerar det inte. Det går helt enkelt inte att se till att barn inte är i närheten av förövare. Och det hänger ihop med att vi vet inte. Det finns inte liksom sätt att identifiera en förövare på utseende eller någonting. Och det gäller ju i den analoga världen också. Så därför så gäller det att ha strategier, eller att barnen har strategier i vilken miljö som helst. Alltså att det är hållbara strategier som inte bara handlar om en viss app eller så, utan det handlar om ett sätt att tänka. Ja, och vad är det för sätt att tänka då? Det handlar i grunden, det absolut viktigaste, och det är någonting som vi vuxna kan se till, det är att barn har förtroende för vuxna i sin omgivning. Och det låter ju inte som att det har någonting med nätet att göra överhuvudtaget. Men det har, när man har forskat om säkerhet på nätet för barn, så har det visat sig vara en av de absolut viktigaste, kanske den allra viktigaste skyddsmekanismen. Att barn vågar fråga, larma, prata överhuvudtaget om faror på nätet eller sånt som de kanske misstänker är en fara eller någonting de har hört talas om. Så ser det inte ut för många barn idag. De har inte
förtroende för vuxna. De har, känner inte att det finns en vuxen de kan gå och prata med. Och det gör ju att barn, de barn som inte kan prata med en vuxen, som vågar, de är ju på sätt och vis i händerna på förövarna. Förövarna kan agera mycket mer utifrån sina egna motiv, kriminella motiv, än de skulle om det fanns vuxna i närheten. Och så att det, om vi inte ska göra någonting mer än en enda grej för barn, så är det att verkligen se till att det finns ett förtroende. Och då, det låter ju enkelt, men det är klart att det kräver väldigt mycket arbete och att man tänker på hur man uttrycker sig hela tiden. Och man får ju till exempel inte haka på olika paniker som inträffar då och då. Man får ju inte dras med i en oro kring ett till exempel ett en ny app eller ett nytt spel som du frågar om här. Utan man måste prata om de här sakerna som vad som helst. Som om det var fotboll eller Lego eller någonting annat där det uppstår problem. För då ökar ju chansen att barnen vågar prata med en. Så det är någonting som exakt alla vuxna kan göra. Och det, man behöver inte kunna någonting om nätet för att skapa ett förtroendefullt klimat med sina barn. Men sen är det andra saker som man kan tala om för barn. Att de har alltid rätt att säga nej. Det är en sån sak som vi kanske säger det till barn, men ibland signalerar vi att de inte har rätt att säga nej. Det finns en idé om att barn ska lyda vuxna till exempel. Som är, men det kan väl vara bra om de vuxna vill en väl. Men barn måste också veta att de kan säga ifrån. Och att de kan till exempel bryta ett löfte. Är en sån väldigt viktig sak. Att ett löfte ska ju bara hållas om båda parter vill varandra väl. Och att de faktiskt kan dra sig ur. Även om de har lovat någonting. Eller om de har börjat. Eller om de känner att de är medskyldiga själva. Så kan de alltid avbryta. Och det är ju det är också en sån viktig sak. Som ingår i det här att ha ett skydd mot olika risker på nätet. I den forskning som jag håller på med så kallar vi det för motståndskraft. Och den motståndskraften kan ju bestå av många olika saker. Men det här är då några av dem. Att ha förtroende för vuxna och att veta att man själv ska känna efter hela tiden och agera på hur det känns. Jag kommer säkert in på fler saker som har med det att göra när jag får fler frågor. Här har vi en. När jag var liten fick jag alltid höra att man inte ska prata med främlingar på nätet. Säger man fortfarande det till barn? Och vad borde man säga? Det är ju en superbra fråga som är aktuell hela tiden egentligen. Prata inte med främlingar på nätet. Ja, det skulle ju kunna vara en bra uppmaning. Men den är inte på något sätt heltäckande och det är inte ett skydd i sig. För det här att på den här tiden då, som man sa så här, det var vad ska vi säga, från mitten av 90-talet och 10 år framåt, så var ju det en av de här 10 punkterna som några av er kanske kommer ihåg som cirkulerade på olika sätt. Och det var ju förhållningsregler för barn. Men idag så vet vi att det handlar så himla lite om hur barnen agerar i sådana konkreta punkter. Att prata inte med främlingar på nätet. Det kan ju låta väldigt smart, för då råkar de inte ut för någonting. Men det finns så mycket i att prata med främlingar på nätet som också är positivt och uppbyggligt och väldigt lockande för många. Och om vi då säger att de inte ska göra det, så är ju risken då att de ändå gör det. Därför att det känns som en viktig del av kulturen. Så det får man vara försiktig med. Utan jag tänker snarare att det här med att känna efter och skydda sig själv. Att veta att jag har rätt att skydda mig själv. Att det är snarare det
allra, allra viktigaste. Sen kan ju en främling på nätet vara någon som blir ens bästa vän eller någon som man får hjälp av eller som kan hjälpa en. Så att det är ju det är ingenting generellt som man kan säga. Utan om man ska säga någonting till barn så tycker jag man ska säga: du kan lita på mig. Du kan komma till mig när du vill och jag lovar att inte bli arg. Jag lovar att inte bli upprörd och jag lovar att inte bli ledsen. För det är många barn som skyddar sina vuxna från att bli ledsna när det gäller saker som händer på nätet. Och det är ju baklänges. Det är ju inte barnen som ska skydda de vuxna på det sättet. Så det tycker jag man kan säga till sina barn: kom till mig vad det än gäller och också känn efter. Det är du som bestämmer vad du vill fortsätta med, vem du vill prata med och det är du som ska må bra. Mm. Ja, och sen har vi en annan fråga om, ja, vad ska man säga, hat och fula uttryck och så vidare. Det här är en som frågar om hur kan så små barn som 8-10 år sitta och titta på YouTube helt utan kontroll och sen skriva hotfulla kommentarer och trakassera folk som de inte känner. Och att, ja, att de, den här frågaren tycker också att de borde, att det borde finnas vuxna inblandade. Och det, så kan det ju verkligen vara. Att många barn skulle behöva en vuxen som pratar med dem mer om vad de gör. Inte så där som man sa förut att man skulle övervaka dem. Det kanske ni också kommer ihåg att man sa. Man ska ställa datorn i vardagsrummet var en sån här uppmaning som cirkulerade. Tanken bakom det var ju att den vuxna då skulle gå förbi datorn så där naturligt och få syn på de här farorna. Men det var ju innan man egentligen visste hur till exempel kränkningar ser ut eller hur sexuella förövare arbetar. Och så det var inte ett särskilt bra råd, utan det var ju snarare kanske så här, många upplevde det som intrång i den personliga integriteten. Nu får vi tänka på att det här var på den tiden då fler än idag delar på en stationär dator som man då skulle ställa så att skärmen gick att se för de vuxna. Så att sådana saker är ju ingen bra. Övervakning har visat sig att det inte fungerar och i vissa fall kan det också vara kontraproduktivt. Att man har sett att i vissa fall så har riskerna ökat när de vuxna har ökat eller påbörjat övervakning av barnen. Och det hänger ju ihop med att det finns en risk att vissa barn då drar sig undan och ändå gör de här sakerna som försätter dem i en risk. Att de kanske fortsätter att prata med någon som försöker manipulera dem. Och att eftersom de gör det i hemlighet så ökar ju tröskeln till att de ska våga larma. Och som jag var inne på förut så är att barn larmar är det absolut viktigaste av alla strategier som för att skydda barn på nätet. Och sen så tänkte jag också på det här med att barn som är små skriver elaka saker. Det tycker jag att vi borde nog kanske prata om lite mer och hur det hänger ihop med och vad det hänger ihop med. För att det är ju inte någonting som är, jag menar, som barn gör generellt, utan det är ju ord och beteenden som har uppstått i den här kontexten. Och här kommer exemplet YouTube, att skriva kommentarer där. Man kan ju säga att i vissa kanaler på YouTube så finns det ju en sån kultur att man skriver saker. Det betyder inte att man ska skriva sådana saker, men att andra gör det. Och en 8-10-åring kanske haka på sådana beteenden. Och jag tycker det är där vi borde lägga krutet i våra funderingar. Att vi funderar över
hur kommer det sig att de gör så här istället för att göra dem till någon sorts skurkar. Redan vid 8-10 års ålder är de så här förfärliga. Så det är riskabelt att prata om barn på det sättet. Och min kvalificerade gissning är ju att det är fler vuxna som beter sig på det här sättet än barn. För det är ingen tvekan om att vuxna gör det. Om jag tittar på de medvetet kränkande kommentarer som jag får till mig i egenskap av forskare, så är det ju uteslutande vuxna människor. En del talar ju till och med om hur gamla de är för att liksom förstärka att de vet vad de pratar om. Så att det tycker jag att vi behöver väga in i det här också, att det är vuxna är förebilder och ibland väldigt dåliga förebilder. Ja, sen har vi en som säger att jag tycker att barnen lägger för mycket tid på nätet. Det är inte alltid lätt för föräldrar att ha kontroll över barns skärmtid. Nej, det stämmer alldeles. Det är alldeles riktigt att man inte alltid kan ha kontroll över tiden. Även om just tid har visat sig vara en av de saker som föräldrar har väldigt koll på. Om de inte har koll på någonting annat så brukar det vara tiden i alla fall. Sen det här med att tycka att barn lägger ner för mycket tid på nätet. Då tycker jag att man ska ifrågasätta sig själv lite grann när man tänker så. Det kan ju mycket väl vara så att det stämmer att de barn man tänker på lägger för mycket tid. Men vi får komma ihåg att det här för mycket tid, det är ju ett värderande uttryck. Det bygger ju på någon idé om var gränsen går. Och det finns ingen sån konsensus rörande var gränsen går. Utan det är väldigt, väldigt individuellt. En del barn mår bra av att sitta mycket. Det kanske är deras första gången i livet som de har vänner eller ett fritidsintresse. Medan andra barn absolut inte mår bra av det och behöver få en liten spark i rumpan att ta sig ut eller vad de nu behöver göra istället. Och jag tycker att det är också viktigt att utmana sig själv i sina tankar om, är det här verkligen någonting som jag vet att det här barnet sitter för mycket eller har för mycket skärmtid? Eller finns det en värdering i det här som kanske hänger ihop med hur jag har vuxit upp? Och att jag helst skulle vilja att barn hade det som jag hade det. Och så har vi inte riktigt rätt att tänka utan att ha väldigt, väldigt bra på fötterna. I vissa sammanhang kanske det var så att det var bättre förr. Men generellt sett så vi lever ju i en civilisation, vilket betyder att det går framåt hela tiden. Sen kan man tycka att vissa saker är sämre och ibland så vissa saker har ju definitivt blivit sämre. Vi har väldigt mycket politiska idéer idag som i samhället som de flesta av oss absolut inte ställer upp på. Som då är odemokratiska. Så det är klart att det är en negativ utveckling. Men om vi ska titta på det stora hela så utvecklas ju vi människor framåt. Och då får vi försöka att värdera våra egna uppväxtvillkor. Lite alltså generöst mot dagens unga också. Ja, nästa fråga. Hur stor är risken att till exempel oskyldiga sommarbilder på nakna barn hemma i trädgården hamnar i barnporrkretsar? Alltså, det är där barnpornografi är ju ett besvärligt begrepp. Jag tycker att det är bättre att säga, jag förstår att frågeställaren använder det. Men jag tänkte bara nämna att jag försöker använda dokumenterade övergrepp på barn som uttryck istället. Så blir det väldigt mycket tydligare att det här faktiskt är någonting som är helt fel. Ska man låta bli och lägga ut sånt på Facebook? Frågar den här. Alltså det där är ju en svår fråga, för att helt klart är det så att allt som man lägger ut på nätet
för det första mest troligt finns kvar för alltid på olika sätt och kan användas av i princip vem som helst. Så är det. Och det har ju varit en sån här en oro som många har känt, att vad är det här för någonting? Hur kan vi ha ett sånt samhälle där vem som helst kan komma åt vad som helst? Men då glömmer vi bort att så var det i ganska stor utsträckning innan internet också. Och då handlade det mer om hur folk tänkte eller saker de gjorde i hemlighet. Och den stora skillnaden är idag dels att det får sån stor spridning och att det går så fort. Det är definitivt en stor skillnad. Men i övrigt så handlar det ju mest om att de här sakerna syns mer idag. Vi kan dokumentera att det finns människor som tänker på olika sätt. Och de har möjlighet att agera på det. Så att jag tycker det här handlar om riskavvägning. Om jag tycker att det här är en så stor risk. Jag tror inte att det är en stor risk, men om jag skulle tycka att det var en väldigt stor risk, så kanske jag kan göra den bedömningen att jag gör inskränkningar i mitt och mitt barns liv för att det här inte ska hända på några som helst villkor. Men det handlar ju verkligen om inskränkningar. Det är det som är det stora problemet. Och ja, vi kan inte inskränka våra liv så mycket att vi far illa. Vi skulle ju kunna säga så här att vi vet att i skolan, i korridorer och på skolgården, så sker det kränkningar av barn varje dag. Det är verkligen fortfarande så. I teorin skulle jag kunna säga så här: det här är för farligt för mitt barn, så att jag tänker hålla henne hemma. Vi ska sitta här hemma hon och jag, för att det här är så farlig miljö. Men så tänker vi inte, för då förstår vi att det skulle få sociala konsekvenser för barnet och så vidare. Och i det här fallet även juridiska för de vuxna. Men, och det gäller att hamna där med den här frågan också. Att jag skulle ju förorda att vi snarare tänker på att det finns möjligheter att publicera på nätet och inte att fokusera så himla mycket på riskerna. Mm. Vi varnar unga för fel saker och ger missvisande tips på grund av att vi själva har dålig koll på hur internet funkar. Men finns det någonting som vi faktiskt kategoriskt bör avråda unga från online? Mm, egentligen inte. Jag är väldigt mycket emot de här tipsen som man ibland hör att skriv ingenting som du inte tycker att din mormor skulle få läsa. Eller skicka inte iväg någonting som du inte skulle kunna ställa dig på torget och säga till alla. För det skulle kunna stämma i någon sorts skruvad, överdriven bemärkelse. Men i grunden så behöver vi ju ha den här möjligheten att säga saker som vi inte vågar säga när vi träffar någon. Det är mycket av avslöjanden om missförhållanden kan komma fram på det sättet. Barn kan våga prata om psykisk ohälsa eller funderingar som de har kring sexualitet som de inte vågar ställa till sina närstående. Även det här med att larma om det är de som finns i ens fysiska omgivning som utgör farorna. För det måste vi också komma ihåg, att de här farorna vi pratar om på nätet, som till exempel sexuella förövare, de finns ju i större utsträckning i den fysiska världen. Och det är ingenting som är nytt eller så, utan det är fortfarande så att vi måste känna till att det finns stora risker omkring. Stora risker finns det inte, men att riskerna är lika stora på och utanför nätet. Men där tänker vi inte så kategoriskt så fort vi pratar om den analoga världen. Men det måste vi komma ihåg att det förhåller sig på det sättet.
Så att jag tycker nog inte att det finns någonting generellt så. Om vi inte ska prata om att man ja, att man inte ska bidra till hat, till exempel. Att man ska stötta de som blir utsatta. Den typen av uppmaningar kan man ju absolut ge. Men det är inte så att det finns ett visst beteende som är farligt i sig. Utan det handlar väldigt mycket om vilket barn handlar om, hur ser kontexten ut, hur ser familjeförhållanden ut och så vidare. Hur olämpligt är YouTube för min sexåring? Det förutsätter ju lite grann att det är olämpligt, och det skulle man väl på sätt och vis kunna säga att det är i vissa avseenden. Det finns väldigt mycket olämpligt på YouTube. Men det är inte så att YouTube i sig är olämpligt, utan precis tvärtom. Det finns ju verkligen allting där. Det finns instruktioner om hur man fixar saker. Det går ju inte att slöjda eller laga någonting utan att först leta efter ett YouTube-klipp. Det vore väldigt korkat i alla fall. Och det finns väldigt mycket som är roligt, underhållande, nyttigt att bara titta på och lära sig av, eller bara slappna av och må bra. Men däremot så tycker jag ju att man behöver vara med yngre barn i början och träna på att inte klicka på allting, att hålla lite koll på hur funkar det här, hur ser algoritmerna ut idag, eller vad gör de? För det förändras ju hela tiden, så det är ingenting som vi kan säga någonting generellt om idag, utan man behöver lära sig hur ser det ut nu, och sen så behöver man hålla koll på vad som händer. Till exempel det här med att det kommer förslag, eller snarare det startar en ny film direkt efter. Att det måste vuxna veta om och prata med barn om. Så att det är ett av skälen till att jag tycker det är så viktigt att man börjar väldigt tidigt och använda skärmar tillsammans med riktigt små barn. Så att man kan ha chansen att vara med och påverka. Som en av de andra frågeställarna sa, att en 13-14-åring är ju väldigt svår att kontrollera. Och det är ju alldeles riktigt, att det är superbra om man har börjat riktigt, riktigt tidigt i den åldern, om man fortfarande kan sitta tillsammans och utforska och lära sig tillsammans. Kan min sons gamingkompisar online vara lika givande relationer för honom som om de var fotbollskompisar i rummet? Det är ju ett stort ja på det. Utan tvekan så kan det ju vara så. Och här blir det så himla tydligt hur värderingar styr hur vi pratar om de här sakerna. Det här tyckte jag var en fin formulerad fråga. Som i princip var ett påstående egentligen. För jag misstänker att det här är någon som ser på det här sättet, att sonens, att det faktiskt är givande relationer i spelet. Men vi har lättare, om jag ska generalisera, så har vi lättare att acceptera kompisar på fotbollsträningen eller på skolgården som uppbyggliga och nyttiga kontakter. Men det är inte säkert att det blir så. Det är ju verkligen inte det. Alla far inte väl i ett fotbollslag eller på skolan eller så. Så att det går inte att säga generellt att det ena är bättre än det andra. Och för några så är det här med spelet, det är deras sätt att umgås, att ha kontakter, att våga prata med någon. Så det måste vi vara noga med att respektera, att det faktiskt är så. Hur påverkar gaming och andra online mötesplatser jämställdhet för den yngre generationen? Försvagas till exempel normer och fördomar av att mötas via digitala kanaler där du kan gömma dig bakom skärmen, eller hårdnar klimatet av just det skälet? Ja, till båda de frågorna. Man kan säga att det finns två parallella utvecklingslinjer där vi kan se att fördomar och normer
utmanas. Därför att det finns en möjlighet att dels nå ut till folk som man inte hade möjlighet att nå ut till tidigare. Och dels att experimentera med såna här saker. Det går att arbeta med sina relationer och sin identitet eller sina identiteter på ett tryggare sätt än det var gick att göra förut. Så att dels kan vi se det att normer försvagas, fördomar krossas. Och samtidigt så finns det ju den andra utvecklingslinjen. Att klimatet är hårt på nätet för väldigt många. Och man skulle kunna säga så här, om jag ska generalisera, så är det så att de grupper och individer som har tjänat mest på den digitala utvecklingen är marginaliserade grupper eller de grupper som har mindre makt i det traditionella samhället. Och det är samtidigt de som har råkat mest illa ut nu när det här hårdnande klimatet har blivit så utbrett. Så att som tjej eller som transperson eller rasifierad så finns det så många fördelar med att umgås på nätet och hitta andra, få hjälp, ge hjälp via nätet som inte fanns tidigare, som verkligen inte, det var inte ens i närheten av att finnas tidigare. Men det är också de grupperna som får ta väldigt mycket smällar på grund av utvecklingen och på grund av att vi inte har hittat modeller för att stötta systematiskt. Ja, men precis. Här kommer ett tips då. Man kan sätta föräldralås på YouTube om man är extra orolig som förälder. Till viss del. Eller man kan skapa en egen kanal och så. Och det kan funka. Men det finns en liten risk med att man använder sådana tekniska lösningar. Tekniska lösningar generellt för den här typen av problem som i grunden inte är tekniska utan ja, mänskliga. Skulle vi kunna säga. Det är människor som ställer till det. Så att tekniska lösningar på mänskliga problem är generellt väldigt dåliga. Dels är de trubbiga verktyg, fungerar superdåligt egentligen. Men det är också så att när man har tittat, alltså bedrivit forskning på sådana miljöer där man har infört tekniska begränsningar av olika slag, så har det visat sig att vuxna blir lite tillbakadragna, lite avslappnade, tänker att ja, men vi har ju faktiskt det här föräldralåset, eller vi har ju begränsat tillgången så att våra barn bara har tillgång till den här typen av webbsidor. Och det innebär att riskerna ökar för barn. Att då finns inte vuxna där lika mycket. Och nu menar inte jag att vuxna gör det med flit, utan det är någonting som bara händer för att vi har inte hur mycket tid som helst per dygn, utan då måste vi prioritera. Och då tycks de flesta prioritera ner pratandet. Och det blir ju en risk i sig då. Att vi behöver snarare steppa upp pratandet än att dra ner på det. Ja, precis. Det bröts mitt i ett viktigt svar. Och jag tror att jag upprepade det här med varför det inte är så jättesmart med föräldrainställningar i olika programvaror. Att det är ett trubbigt verktyg och att man riskerar att lita för mycket på det. Man invaggas i falsk säkerhet, väldigt falsk säkerhet. Men bra påpekande att det finns faktiskt saker man kan göra också. Inte bara att låta det vara, utan man kan försöka hitta de där olika lösningarna som passar en själv. Bara man tänker på att det finns en trubbighet i dem.
Ja, och nu kör vi en till video. Så att jag hoppas att många är med mig. Vi har tappat hälften, ser jag. Ja, fler frågor här. Vems ansvar är det att lära barnen om nätet och om att vara nätmedborgare? Är det föräldrar, skola, bägge två eller någon annan? Det där är ju en superviktig fråga och där är vi ju inte överens ännu. Jag är ju av den uppfattningen att skolan skulle vara en väldigt bra arena för det här, för att skolan har det här kompensatoriska uppdraget där vi då ska se till att alla barn har lika möjligheter, att vi ska delvis kompensera för andra förhållanden i barnets liv. Så därför tycker jag att det kan ingå i det kompensatoriska uppdraget. Det är också så att föräldrar är så få i varje familj, oftast, inte alltid. Och man behöver vara några fler för att kunna bolla tankar och idéer med varann. Att det inte är så himla lätt att lösa saker på en eller två vuxna. Utan då är ju risken att man hamnar i det här att man läser svarta rubriker i tidningarna eller man sitter och tittar på något sånt här märkligt debattprogram där någon berättar hur farligt nätet är. Om den informationen blir det man inhämtar så kommer ju de lösningar man kommer på att färgas av det såklart. Så att det är ju djupt olyckligt att det ser ut så på många håll. Och där tänker jag att skolan då har resurser i form av personal, utbildad personal är det ju dessutom, och att det finns fortbildningsmöjligheter och så. Men nu pratar jag om skolan som om den hade oändligt med resurser, för så är det ju inte. Vi kan inte lägga det här bara ovanpå allt annat, det orkar varken lärare eller elever med. Utan det måste ju ta plats istället för någonting annat. Det är ju alltså hur viktigt som helst att vi uppvärderar det här med, nu ska vi se vad formuleringen här, att vara nätmedborgare, hur man lär sig det och hur man utvecklar det snarare. För det handlar inte om att undervisa i det, utan det handlar om att ge möjlighet och ge verktyg åt eleverna så att de kan utveckla det där. Och sen påpekar någon här, det är också viktigt att föräldrar samarbetar med skolan när det kommer till att informera sina barn. Definitivt. Det vore ju underbart om vi kunde få igång ett sådant samarbete. Det gör man ju på många håll såklart. Men om det kunde se ut så överallt att vårdnadshavare och skola och fritids och alla jobbar tillsammans. För det finns det faktiskt forskning på i andra sammanhang, att när olika instanser samarbetar kring till exempel barn som far illa eller olika typer av sociala problem i samhället. Det är då det händer någonting, det är då man kan påverka. Men när var och en sitter och jobbar för sig så är det svårt och ibland omöjligt. Och det tänker jag att man skulle kunna översätta till den här situationen också, att skolan enbart kan såklart inte lösa så stora problem och vårdnadshavare kan inte det heller. Men eftersom både vårdnadshavare och skolan möter eleverna i vardagen, alltså väldigt många gånger i veckan, så finns ju kontaktytan där. Och det är den jag tror att vi borde utnyttja mycket, mycket bättre än vad vi gör. För det är också en kritik som jag har mot hur vi pratar om de här sakerna idag. Och det är det att vi blandar ju inte in barnen i någon större utsträckning. Det finns liksom inga system för att vi ska informera oss om vad barn tänker om de här sakerna. Utan det är hela tiden det här uppifrån och ner. Att vi vuxna ska ta reda på saker och sen informera barn. Men det är jättekonstigt när det handlar om barns miljö som många vuxna dessutom inte har särskilt bra inblick i, kanske inte ens tillgång till.
så är det såklart viktigt att vi involverar barnen i det här arbetet. Och det betyder ju inte att jag tycker att man ska kalla barnen för de verkliga experterna. För det blir också ett konstigt sätt att tänka. Därför att de är experter på sin användning. Men om vi inte uppvärderar vuxnas kunskaper så blir det väldigt snett. Om vi tror att det bara är de här praktiska eller tekniska kunskaperna som behövs. För så är det inte, utan det är varenda vuxen har det som behövs för att kunna stötta barn i det här. Och det har vi bara genom att vara vuxna. Det handlar inte om man har doktorerat i någonting eller om man på andra sätt känner sig som en expert. Utan vuxna kan mycket om kärlek, hat, konflikter, konfliktlösning, att bli lurad. Har alla vuxna blivit någon gång och kan förmedla sådana saker, att ha gjort fel och det har ändå löst sig som en sorts hopp. Alla sådana saker behöver vi förmedla till barn och det vore väldigt smart om vi gjorde det i tid, tycker jag. Ja, nu ska vi se om jag har ju några minuter på mig så jag skulle kunna ta någon fråga till. Det har varit helt upp och ner det här. Jag ber om ursäkt för det. Ja, det här är en av mina favoritfrågor. Hur ser du på det dopaminpåslag och direkta belöningar som användare av spel och media på internet får? Hur ska man lära ungdomarna att hitta balans och reglera? Det är lite intressant hur dopamin har blivit ett ord som används i någon så här dystopiskt syfte, att man vill måla upp någonting farligt. Dopamin är helt livsnödvändigt för oss människor. Vi kan inte klara oss utan att ha dopaminutsöndring. Vi måste också kunna ta upp det här dopaminet. Oerhört viktigt. Så det är inte något, det är inte knark. Men ändå så pratas det ibland om dopamin som om det vore någonting som man ska undvika. Att det alltså är någonting inbyggt negativt i att vi får dopaminpåslag av att det går bra i ett spel. Eller att vi får ett hjärta i sociala medier. Det är det ju inte. Utan det är ju positivt. Vi behöver ju få de här det positiva bekräftandet av oss som människor. Och inte minst så behöver ju barn och unga det. Jag tror egentligen inte att det där behovet minskar med åren, men man brukar prata om det som att det grundläggs åtminstone när man är barn och ung. Så att jag tycker ju att vi måste närma oss det här på ett annat sätt. Det handlar om bekräftelse, att vara uppskattad, jätteviktiga saker. Och bekräftelse måste vi ge barn. Vi måste verkligen göra det. Och det finns en risk att om man inte bekräftar barn så söker de det på andra sätt. Men bekräftelsebehovet är inget fult behov. Men ändå pratar vi om det som om det var lite så här. Ja, man kanske inte direkt ska skryta om att man har ett stort bekräftelsebehov. Men att skryta om att berätta att man har ett stort sömnbehov är ju inga problem. Ja, så att det ligger ju så mycket värderingar i det där med bekräftelse. Och ja, jag är orolig för att vi använder dopamin som någonting fult. Det behöver vi inte göra. Men sen så måste vi, hur lär vi ungdomar att hitta balans? Och det är en central fråga som vi verkligen måste ägna oss åt. För att många vuxna klagar ju på sig själva. Tycker att de använder sin skärm för mycket. Det finns olika mätningar och man förfäras över det där. Jag tar inte så allvarligt på det. Jag är inte ett dugg orolig för att jag använder min skärm för mycket. Men om jag vore det så skulle jag ju vara tvungen att hitta strategier för att bli bättre på det. Och vad gör jag då? Vart vänder jag mig? Hur pratar jag om det med andra?
Det finns ju liksom inte. Utan det verkar finnas där. Antingen ska man gå på detox, lämna ifrån sig sin telefon helt och hållet. Eller skaffa en knapptelefon. Alltså någon sorts där extrem inställning. Eller så ska man bara förklara sig själv. Och så kan vi inte ha det. För att då, det innebär ju att barn, när de växer upp, så kommer de inte heller få något stöd för det här. Utan då hamnar det på individen att lösa det. Så det måste vi stötta barn i. Och prata om det så att de inte hamnar i den sitsen som många vuxna idag. Och tvekar och funderar på om de kanske ska skaffa en knapptelefon istället. Om det är det som är problemet. Det är ju egentligen inte själva enheten som är problemet. Det vet vi att det inte är. Utan det är användningen. Men hur pratar man om det? Så det behöver vi lära barn. Och då är det ju en viktig sak att då kan vi inte förbjuda till exempel mobiltelefoner. För hur lär man sig hantera någonting som är lite förbjudet, som man nästan aldrig får hantera, och när man får göra det så rynkar folk på näsan och tycker att det där är väl inget bra. Utan vi måste istället använda dem tillsammans och prata om hur man kan tänka om de här sakerna och förstå att det är individuellt. Vi är väldigt, väldigt olika som individer och vi måste ha olika lösningar var och en. Sociala medier och barn. Finns det några populära som är bara för barn? Det finns ju alltså försök att separera så att det bara ska vara barn som är i som kan använda en viss app eller så, där man på olika sätt ska åldersidentifiera sig. Det där har faktiskt samma risker som det här som jag pratade om förut med att ha begränsningar på till exempel YouTube eller på datorn. Det är samma begränsningar som innehållsfilter har, eller det som idag kallas för porrfilter när man diskuterar det. Och de problemen är att det går inte. Alltså det finns inga möjligheter att vara säker på att man har tagit bort allt som man inte vill ha där, men behållit det som man vill ha där. Och om man i de här sociala medierna där det är tänkt att det bara ska finnas barn, så går det inte att veta att det bara är barn. Det finns inte den möjligheten helt enkelt. Utan då måste man hitta andra sätt att lösa det här så att barnen är förberedda för att använda en app eller en mötesplats. Att de vet att de får larma om det händer någonting, att de får fråga, att de får ställa dumma frågor. Att det inte är farligt att prata om de här sakerna. Det är det viktigaste, inte att vi försöker hitta ställen där bara barn ska mötas. För de kommer dessutom att vara extra lockande för sexuella förövare som inriktar sig på barn. För de söker sig ju även i den analoga världen till fysiska platser där barn är. Så att det är en dålig idé, men det är en idé som har testats många, många gånger. Nu har vi överskridit tiden, men eftersom det var så mycket trassel i början så kör jag på. Ni får väl gå tillbaka till jobbet när ni känner det för det. Det här kommer ju ligga ute sen då. Ja, vilka fysiska hälsoproblem ser du? Fysisk ohälsa och psykisk ohälsa hänger ju ihop. Det gör det utan tvekan. Men de fysiska problemen som man känner till, som finns belagda, som har en direkt koppling till skärmanvändning, handlar ju främst om ergonomi. Att många sitter dåligt och framförallt många barn sitter dåligt. Och i skolmiljöer så kanske man inte har satsat på den absolut bästa ergonomiska utrustningen. Men tittar vi på många arbetsplatser där vuxna använder skärmar, så är det ofta ett krav att man ska ha väldigt bra utrustning. För man förstår det, att handleder slits ut och det håller inte i längden om man inte verkligen satsar på ergonomi. Och då borde vi egentligen
snarare satsa på barn mer om det gick, om det nu hade varit samma pengapåse, vilket det ju såklart inte är. Men i en kommun eller i en skola så är det ju samma pengapåse, så då skulle man ju faktiskt kunna satsa på att barn ska få den bästa ergonomiska miljön. Vilket ju då i så fall skulle innebära att vuxna får den sämre miljön. Men då lovar jag att det kommer att lösa sig på något sätt, för då kommer vuxna att protestera. Men barn protesterar sällan. Så det är ett allvarligt problem med ergonomi, att man får olika typer av förslitning och så. Och det kan ju avhjälpas med att man har varierade arbetsställningar och så vidare. Men sen har vi det där med stillasittande, och det är ju också belagt att vi sitter stilla för mycket, om man ska generalisera. Det finns dock inga studier som visar på att det finns ett orsakssamband med skärmanvändning och ökat stillasittande. Det gör det inte. Däremot så kan man ju se att en del av det här sammanfaller i tid, men det behöver ju inte betyda att det finns att skärmarna orsakar stillasittande. Det finns god anledning att anta att det handlar om andra livsstilsförändringar som måste till och inte ta bort. Att det handlar inte i grunden om att ta bort skärmarna. Ja, hur ska vi förmedla till skolor att porrfilter inte är en bra idé, utan att vi måste prata om hur man ska hantera internet? Att barn tar sig runt filter är ett av problemen. Men det finns också ett annat problem, och det är att de faktiskt inte fungerar. Och jag vet inte hur man ska förmedla det här till skolorna. För att jag kämpar ju på, men det hjälper inte. Det händer ingenting. Så att man får kriga på, man får ta kontakt med sin skola och sina barns skola och förse dem med information till exempel.